Til början av uppställningarna, Keita Strykne och Heidi Maria Amine. Luiv så plats. Vanchnon till Brynjor Ekvadötter. Hon ökar 5-3 till VUF. Så skulle det plats Chatori. Hon färdig svettiga som bollen här. Vi är så ösne. Dömt och så kommer efter en utvisning till VUF. Hesa för Luiv Ingdorsdötter som vi reachna vattlig i 2 minuter. Så alltså VUF efter i undertalet. Så jag tar Gerda samma efter VUF. Köra Agnes in. Taka Kate ut. Kommer en avvägning här till Kindla Bonchen. Vänjaren Daniel Rujos som fär gula korset. Det ger oss några avmarskingar av Bonchen. Ta med att domaren har misthållit vid Bonchen till Kindle. Brynja till Agnes. Ta löjta efter plats VUF. Ta få där här, men Maja som väl ut och bjärkar. Så Kindla vargen ligger rättliga högt uppe i vattnet till ringtja VF-kvinnan att finna plats. Ja, så vi fet dömt mot Agnes. Tori Arke. Att den negativt som hon gör bäst. Skorar 5-4. Minkar alltså munnen. Tori Arke. 4 Kindle. Skjuts 3 mål i det. Och Mish Förhållskov. Han bryter jöknen Daniela, men inte troblagar Chamayo i Kindles mal någon att ta emot jag som bollen här. Vi FR med bollen. Så han alltså 5-4, han var spalt i halvan touchen där minut av sin distan. Och till Heimalie som är 8, men ös nu i undertal i löt nu i går 20 sekunder träd är VF en lagar färja av bollen. Ingen adressa som skott någon från Danielle så kan Kintel komma upp och jauna. Gori flott plats till henne och Ferrösne på inte jöknen och jaunar för Kintel 5-5. Gori Esberg som alltså är ja hon är inte Geir Esberg hon är dotter VF-vänjaren Geir men det är hon på så kvarskjut fela i det. Daniela kommer i Klattnar hållt in i vägen i här. Luiv, ja, inte trobla inte Chamaye. Det kommer Charla Bito i så här avslutningarna här. VUF tar släpper inte till där helt stora målläggarna. Så blir det sån låt dem kalla det håll för köla i skott som kommer utifrån. Anja för till ska säga ett brottskast. Till Anna Brimnes. Och när de helt Malrev någon Kindle i för Vivian Petersen. Ja, skorat tryckt Anna Brimnes. Och så är Kintel av 8 för det första för i det. 6-5.
Aknas. Ja, finner Kate väl en jag strykne. Släpper hon till skott. Ja, det gör hon, men jag är väl så bruksla för ja, i helt han bruksla för brottskastet. Det gör den så inte. Det blir Kintel som färnar bollen. Berges i Jöknen här, Sona Hansen och ökar om Larsland till Kindle. Tjej 5 till Kindle nu. Jag sa att det var VF som lägger bättre 4 här i Disney, så är Gessner ordentligt kommande 4 sig nu och är alltså 8-2 Malon. Louis för oss ni in och så här Kindlesvägarna till det som VF kunde skjuta ut lägga kvar för det färra hållt in i mot vägarna. Vara fänka är här och få så tror jag med det kast om man tror jag med det kast, men det kommer inte till det hållt stora målmöjligheterna. Daniela, nej, snöt låtfastliga lätt skott Chamayo och Kindlamalon att Bjärka. Kintel som alltså spelar vi Magnus Nersmore 16 år gammal Sona och högra backe som alltså kom in för Gori. Här kommer ett skott från Anno, men här är inte problem till Viviana Bjarka. Louis till Aknas. Efter Louis. Så kvar vinner hantan bollen om till Bjärsta etla Kate. Det var VF som först av någon. Daniela släpper för Jöknen. En fralug bjärching från Majo och i Kindlamalnon. Och Tessa utleverar en troblush av VF nu. Att här kommer kanske till att hålla stora målmöjligheterna. Och så tar ett Argerada som just nu så ständer Maja 4 i Malnon. Framvis 25 till Kintel. Har spalt ju ett korser av oss ner till snön. Ja, väl barst och Jöknen här till Baro och ökar om Larslarna 8-5. Kommer ett skipa-spel här från VF. Kommer inte en åpen möjlighet på Sjur. Här kommer han kanske till Brynjo, men efter Maja och Kintlsmalen kommer väl ut och Bjärkar. Så plats ut till Louis, vi var inte där finna Nakori för själv. Väl Bjärkar till Vivian. Så det här kommer otroliga väl hem. Kintlskvinner, men här för Daniela Johansson bärger sig i Jöknen och skorar så första mål i en goda löte för VF. 2 mål av Mone, 8-6. Nu är vi Kintel, alltså båda systrarna, Asley och Eiley, såna dötter. Asley av Vansjnon och Eiley av Batchnon här i högre. Anna är Batchnon här i Hotnantöken vid Louis. Jag tror jag med ett kast. Asley, såna dötter, skårar ur Sporskon och en tar vi högre hand. 3 mål att Ramone, 26 till Kintel.
alltså ska golvet torskas här lötne. Stavan alltså 0-6 till Kintel här i Västmanna i möte VUF. Is Berlin som alltså lite Kintel och Örenplats i udaltne och VUF av fjärde platser. Senast distren han var spalt i Havn och ta vann VUF alltså vid 2 mål 24-22. Och löten ligger så till Kintel för det så här är 16 minuter spalter av hesen distren. Louis bryter köknen och skorar rösna. Och ser ösn ut till att bara Hansen hur finns en snott i samma omfärre. Jag kommer för att efter. Och jag kanske skalt så galle. 2 mål månne, 0-6. Anna. Ja, just nu väl bjärgar Vivian. Och väl fänka från Bjärstin, ja. Stryken är här, så är det näck för väl målökar här. Asley är färgen. Och skorar. Så det 3 mål 8 måneder. Ja, så vill vi FN-gärningar att ta time-out här. Alltså stäcker i 1 minut. Stövan alltså 2-6 till Kintel. Vi missar bollen. Det ständer inte till mot göra spelstopp till en flöjta. Hon skulle inte släppa frågnatter och kasta bollen fram här. Här kostar det ett mål, Tjoko. Kom nu! Daniela kommer ut en liten löte. Så får Louis i rum här. Du fick ut av handen batchen häsmännen. Och så kommer Tor in av vanchen häsmännen. Okej? Och du väljer av vanchen häst. Och Heide Maria väljer här ute. Så Louis väljer av batchen här. Okej? Du får ivra som Louis av 2 år himmarna. Ja. Okej? Här kommer jag tål. Bära vi ger dessa flytningarna. Här var flytningar ut på alla mål. Och så har tål till Eimer Frui och så får jag jöknen. Jag ser det för mig. Ja, Maratol i alla upp någon ett lysekar Esberg. Jag går vart om John. Står alltså 2-6 till Kintel här i Västmanna. Spalt i 18,5 minut. Här för Agnes Olsen väl i jöknen och minkar månen för VF. 2 mål månen nu. 28. Gori till Baro. Och Röjna där finna Bjärstin. Jag syknar här är Agnes väl nu och väger. Bryter hon så simpelthen i jöknen Sona Hansen. Och ökar efter till 3 mål slås då. 1-8. Och här var plås till Agnes. Vill inte färra Brynja i stegen. Maja ständigt tryck här i Malnon. Så det här om VUF. När om Kintel ska komma upp på 4 mål. Lorsle, Gori Esberg, ja, ta gjerra der. 12-8. Agnes finner Louis. Jag var väl varst i Kintelsvägen i här. På Bjärsta och Anna. Och i min vägen stanta otroligt väl.
Ja, vi ser en fina blocker här. Och Löv och bara kvar inför här då. Och finner zon här, men Vivian Petersen, vi har en fina Bjärching och en tutningar med Bjärching för VF. Fettler är snött goldkors här till Heidi Maria. Och sen Bjärching och Vivian Petersen stor tutning här helt hon alltså Kintle fra kom upp på en 5 alltså Lorslo. Så han alltså 12-8 till Kintle. Agnes. Det där hon är väl snacka spelmöjligheter här sticker upp för affär finner ju shortliga hållna och lättna. Till oss till Kintle är ständigt kompakt. Så är plats här men så utlever han också lätt Bjärching Chamayo. Så klart att ta spel upp efter det. Tori Erke kommer fötter efter. Och spelar fläkt efter det här. Så Asley sonade efter till 13-8 till Kintle. Ja, vi har dömt för Ivetsrak från Löv. Annars en fin möjlighet till att vi i FR. Är alltså 5 mål Ammoni i lötne, 13-8 till Kintle. Har spalt i 22,5 minut av 4 halvlek. Nu ska VF alltså upp och skåra här. Jordan Gottmansen tog inte mål av någon. Agnes så ut att Jordan här är plats. Ja, men Stanchen tar att skåta. Gånger inte ordentligt rätta vägen till VF till stånka ut i lötne och Tjachinli här kvar där bara. Tori Erke till 14-8. Daniela Johansson in högra back, Agnes Mine och så har där Löv av vänstra backe. Tarusela av vänstra vänche och Jörgen Gottmansen av högra vänche och så Kate Fredriksen i strykne. Här för Löv Ingtarslätter väl in och minkar om munnen. Bara skott och Brestströmstunchna. Så då VF kunde komma upp och skåra en för 3 minka ner till 4 manslösle eller. Så jag kontrafasen till VF hon är alltså inte ordentligt till stegar där Kinskvinnor nå kvar för att komma hem och stanta och komma på plats i vägen. Löv
Daniela. Jag har väl varit Kindle så sända där Asleas efter. Till akkurat den här kontrafasen som vi såg här. Ökar där efter 15 minuter till Kindle. Nu renner där så vi Brynjur Ekvadötter Amine. Agnes ut ja batch någon för Louis som kommer ut. Daniela. Nej, skottet för längt upp om. Anna tyck färna ur så vi jobbar att ta Kindle här bara till Suno släpper jag jöknen där nej så värda till en 2 minuters utvisning till Daniel Johansson av VF. Det är 3 eller 4 för att VF spelar vi en spelare färre av till någon. Plåsset tja Tori Erke att Anna har skjutit så vi syna av hesa för så ta om VF vill skunda sig och så är det en lägare färre. Alltså en teknisk vittla det tar kör shortlet vi är förlåtna till oss en tappar oss en suchast i så någon filen som vi har gjort det. Halv 3 minuter efter att spela här av 4 halvlek så vann 15-0 till Kindle. Så plåsset till Asley. Och skjuter han i rom till Tori. Och här kommer skottet så. Och tar för bant i målet. Tjejmål av Mone nu. Två minuter efter att spela och 4 halvlek. Vi är i undertal i 20 sekunder så så är det efter fullman här. Och väl spalt in till Kate men alla på rycker shortly Maja Färbjerg och här skulle ju kanske helt bara skåta vi fotlare med att det var annars väl funne. Agnes fann Kate väl in i psyk ner här men får inte fotla urstök upp på sjurus ner mållag någon som där här va. Broadcast till VUF och en utvisning till Kindle till ganska mycket ska så det första för i det. Nummer 2 Sona K Hansen som vi reachar till 2 minuter. Och alltså broadcast till VUF. Heidi Maria Axelsen. Och i Kindlesmalen här kände Maja och ska röna Björka. Heidi Maria sätter han tryckt i nätet. Så är det 6 mål av Moniater. 1 minuter efter att spela av 4 halvlek. Här är alltså allt avgörande för VF att Kindle inte släpper jöknen här. 6 mål av Mon Lonko och Kindle alltså i undertalet nu. Nej, det här mäknar där alltså inte.
komma till att stanna pura skarft och 2 minuter till Göran Gottmonsen tja VF. Då visar alltså pura gröst att anke gånger som VF vill ha det lötne. Shea Malamone säger Jan Tutche. 25 sekunder så halvleker. Jeg helst ikke her for at minka om munnen. Maja og Kjentelsmalen hon teker til som skal tekast her inne. Så timeout teacher. VF Nøye Kjentel teker timeout. Det ikke mer enn 90 sekunder etter å spille av 4 halvleker. Signals. Nej, tror du min? Jag kryssar bara det. Fan, att det ska komma. Kom. Listen to me. Listen to me. Also what I'm doing. Make fault. Okay? Make fault. Only you. Be careful with me. Come on. Come on. Hey. Hey. You don't want to. Nej, jag måste kryssa. Du gör inte kryssa. Ja. Så ett timeout till Kindle som helst mest för teacher bara för att det ska täckas. 90 sekunder efter och som vi tar det här låt och Atlanter 4 kurser där skulle spela här senast 90 sekunder så så jag om det kommer ett system upp på kvar chatamon. Det kommer här. Ja, nej, det är inte så chatam. 2 sekunder efter här händer sig mer i 4 halvlek. Her hens ikke mer i 4 halvleik og i snedist noen i middelen VUF og Kintel, altså halvleiker og støvan Seichan Tutche til Kintel. Begge linje for å begynne 17 halvleik vi øynene leikere 8-4, altså begge har vært 2 minutters utvisning. Tja, VUF halvandet minutter etter Arnt Havra fullmannager, og tja, Kintel skulle der bare spille i en 30 sekund, så vi at her fullmannager. Vi får ösnä att halta halvlek men vi tvägar sjön till efter ta i 17 halvlek börjar om en 20 minuter.
Ja. Ja, så kører vi etter her. Vi er klare til 17 halvøk, og i Disney i midtelen VUF og Kintel her i Vestmanna. Halvøkstående altså 16-20 til Gestner ur Kindle. Og Berlinene blir altså vi 6 løkere, 5 utløkere og en malvariant, og de Berlinene har vi utvisninger. Kintel kvinner terverer fullmanneier om en 35 sekund. Og så for jeg genga en gauer halve minutter at jeg at er en VF-kvinner ved fullmanneier. Tori Erke. Fer på med hesa fer. Hon annars toppskytt här till det. Skott till 6 mål. Och tar vi nog så avvärsta så om kvärt VF kvinnorna har finnit på sjures ner halvlöch någon till att det är som stövan ösnen fortäller en grejer moner av Leon och Bavon i 4 halvlöch. Kinskvinner har bara finnit bättre urstugge ur kontrafasen, finnit fler showtallop som har givet mål och så har det ösnen finnit fler större möjligheter och etablera allopspelen. Och så är det ösnen som vi kanske ösnen kan nu så att ta och i VF kvinnor så komma till möjligheter så är det skottne inte så torsk för Chamayo och i Kintelsmalen att attacka. Så är Kintelskvinnor fullmanneier. Bara till Suno. Anjo till Avansson här och Bättre vi utanför det inkast till VUF. Och så är VUF ösne fullmanna. Kate Fredriksen av Strykne som skjøt 3 mål ta på en av vägen helt tulja ut någon och så nyskott skåra så igen men hon är han som skårar mest av VF-linjen ner till mål ner ju jämnt bort mellan spelarna. Kate alltså skottet 3 Louv Ingtorsdötter 2 och så har Agnes Olsen, Brynja Rekvadötter, Rande Virkarsdötter, Daniela Johansen och Heidi Maria Axelsen alla skottet för sucht. Så Brynja Rekvadötter kunde skottet så ut att man alltså rätt i det men Maja efter vi har funnit Bjärchink och i Kintelsmalen. Tori Erke och i övergångt. Så en av oss ner. Ja, Anna Brimnes. Öcher om Kintelslöslarna. 8 mål av månen nu. Achan touch till Kintel. Heidi Maria får nästan spasserande i köknen vägarna här men efter en affär Maja och i Malnon. Brottskast till Kintel. Bjärsta Johansen fär till Toskassar ett brottskast. Och till Anna Brimnes som teker till. Skårar ju på det 4 brottskastet i 4 halvlek. Och efter dessa affär och svikaliga tryck. Nutjemal av månen nu. Nuichan Tuche. Så alltså till att Kinta kvinnor tar halda fram här där släppte i 4 halvlek. Och VF är ordentliga funne lösningarna på den här stora troplökan som tar här vi i Kindle och där. Nu efter så kör vi kontrafasen till Kindle hos Neck Petri hon är en tanja VF. Här kommer Heidi Maria så väl efter. Då så annat färd någon här retur spelet så VF har gått. Och är snäga att hus med mankla i förhållande. Anna Brimnes för hon själv kan finna hon. Nej, här är Daniela kom väl efter till VF så där hinvägen får där nu en showtall på Kaira. Mycket för helt ska så över VF inte mal skott på showtall än och det till det som ösni haltar till dem.
Löv. Ja, tar lukka väl samman på Anna och Tori här i Kintelsvägene. Armren uppe till domaren någon tar med att det här ska också hända kött till VF. Skulle det inte vara dömt där för passivt spel. Här kommer det Löv. Vi har någon skåte som lumpar Majo i Kintelsmalen och så har vi minka om munnen. Första målet till VF och här i 17 halvlek. 5,5 minuter spelter. Stövan 9-11 till Kintel. Bara finner Bjärst och väl av strykne och jag tar finna kvar är väl ta lösa sig väl till Kindle här i allspelen 20-11 nu. Ja. Så alltså en teknisk vittla fet vi har dömt mot Löv till VF. Gångta kött in i vägen går i Esberg för plaffande i jöknen här och öker touchmal slashla nu till Kintel Stövan 21-11. Här så jag att ta igår i ferie när skjuta lopp någon att VF kunna slätta Roche är klara att stanta inte till att välja. Och att nu här Anja Långfärgen kommer in och efter Öcher så är det 11 mål Amone Kintel akkurat dubbelt mål som VF 22-11. Det lyckas då någon stor avsmörning till Heimalie. Och Kinskvinner tar alltså tar Nylaser tar så just ut lava slacka av utan för inte här till. Efter här, skjuta lopp. Här pura frutcha Suno. Här en fraluk Bjärging. Annika som kommer nu i VF-målet kommer in och bjärgar. Och till Akasar som VF över som tar av att törva kan nu till sådana små uppturer som kommer av en sån här Bjärging. Men det är så inte värst om det inte klarar att skåra i hinn ända någon. Så att Kintel pressar VF rättliga nej för vägen att lite högt upp i utomon. Anja är helt uppe och skärmar vanchen av och det samma så gör vi det bara kommer rättliga högt upp av Heidi Maria. Så det har varit ringt vi finna kvar är här. Jag funnit det chokat men här är Bruksla för utsatt skott för så är nu pom. Står framvis 22-11. Till Kintel här i Västmanna har spalt i 8,5 minut av 17 halvlek. Och Anna Brimnes bollar bollen upp under tvärssäge. Här är det så Stungen som hjälper VF. Och här kommer så ett mål från VF. Daniela Johansson. Ett fraluk skott från henne. 22-12. Självt om det nu är framvis touch om alla månader. Men det är ganska lite glott i att homa och i spelen till VF. Till att man får en Bjärging för Annika och Janne. Nu är det så Stungen som hjälper Daimon. Och så att jag klarar att skåra in ändan till mer av hästen som ska till om några spänningar ska komma efter och igen den här distan. Alltså touch mål måne och spalte 90 minuter av 17 halvlek. Så plats Chatori Arke.
hålla fast i att i spel någon Kintel Bjärsta för en broadcast där ja till här komma in vi vägen kvar affär Heidi Maria kommer till att täcka innanför och så det områden alltså broadcast Anna Brimnes 3-4 där hon har skorat Hinneberg hon har så Annika Petersen och i VF Malmö här hjälpet för sig efter VF men Anna Brimnes först returen och loppar så bollen fräckt i målet. Så skjolta där och sen öppnar ja men så där lukar väl så kallt där och få mål lukar väl Kintel. Heidi Maria Brynja för Fätterbollen så det Daniela. Något av som Dora skjuter utifrån till så att VF manglar flöjer över ner stärsk och skjuter och just Timon Marianna H. Jakobsen som fick en ske att ha långa Aron Kappengar börja i annars att de stärskaste och skjuter någon i färgen. Och här trillar han Luca Vallin till en ett döme om att det att alltså alla är små detaljerna är fett alltså rätta vägen till Kinley och lötne. Ja, det som skulle säga Marianna Jakobsen alltså som är VF-are och hon är så finns en skia. Det över TV Jean de Vickners inte om skottstyrkorna till VF. Här Kate Fredriksen vi som fjärde mål i det. Minkar månen för VF. Om framt Marianne så är det en annan Marianna Esberg har ösnä en skia att drejas och hon är helt vi och så är det ju Lilian Joros en av de största VF-17 som har varit i Florida. Hon är så spelar spela efter bandspår men här är det alltså flera någon som hade styrst månande om skottstyrkorna Charles ner VF-linon. Ja, här var plats helt upp i någon allt var Ganti som var kommit helt nian och röpte efter bollen här. Fick hon så inte has någon för någon. 11 mål månad 4-13 till Kintel har spelat i går 12 minuter och 17 halvlek. Agnes Kajeron Heidi Maria Visser Undran skott från Louis men Angel Trublage Chamayo i Chintelsmal någon Bjarka har som skott någon så kan det gänga kött in vi inte har så flyer för Anna Brimnes Stanchen Bjarka då i hennes affär. Bjärsta Johansen skottet för dem och så kör vi ännu en affär. Hon fär alltså till då ska så här rättliga nek brottskost här inne i strykne Bjärsta Johansen och hesa affär då så ösne en utvisning Björk Nilsson nummer 6 från VF Richna Vattli ut 4 minuter och så var det efter Anna Brimnes. Såna skjuten att först säga för så kommer hon räcka mål hesa affär. Tajeron Hever alltså finns mal på sjur ötlom brottskost någon här till Anna Brimnes står nu 25-13 till Kintel.
Vi är framvis i undertale och i 1 minut och 20 sekunder att trät. Ta hever her til givet kjent rettelig gauar møvleikar. Det gjør vi sånn at ega plass. Ta hender også her til Suno Hansen. Hon skorar og øker om løslene til Kjindle. 13 mål av måned. Sätten håller halvrunden nu och nej, här vill inte minka munnen så där skjuta lopp hinner ända någon. Det är väl spalt. Otroligt väl spalt. Väl sammanspalt mellan Majo i Malmö och så Tori Arke som ja, hon som en poiler om för fram efter och nu effektivt köttspel här till Kjindle. 22-13. Nu är VF så att det är fullmanna om 2-8 sekund. Touch med här. Släpper Björk Nilsen efter Ravetlen för inna strykarna. Så att VF alltså lötna spelar 4-2. Talmesha där har varit för spelar inne i strykarna och så 4 ut 18-4 i backchatene. Ja, det løser så ikke vel. Atter enda affær, Tori Arke skal hun gjøre det atter. Ja. Tar skidda vel til Tori Arke. Det kjøtt og det effektivt. 28-13. Og her det altså ikke utlitt for at det skal komme nærkere som helst spenninger atter i hendan disten her. Kjintel hever fullt temarhalt av støvene. Ja, och ta gånger inte pullan pojke inte rätta vägen till VF lödne här var så dömt för Ivetrak och så gång till åter kött till vägen Asley. Alltså för alltså point fram vid Malmö. Färn så är ni en snott av en Asley såna dotter. Ja, så till att hon kommer ut jag sitter en alert jag släcker såna dotter. Tar sig till Sujina. Så det alltså Björn Hansen som kommer in i stället 4. Och så går Ella såna dotter. Björn väl omkring. Så verer Kjentelsvenjaren Daniel Royhus sätter på plats. Då är det guldkors och nu 10 då. Var gröj på inne från domaren. Och det passar oss när Kjentelsvenjaren fick ett guldkors till också Tulja i 4 halvlek. Så här ska nog inte näkt till att säga att en domaren kunde finna på att göra time en utvisning. Här vill Geir Vart om så att ta timeout och det är alltså VF som tar timeout. Står han 28-13 till Kjindle. Kom över, få bollen här, kom över, bang, tryck. Hvis enten mulighet her, de spiller helvetesplass. Så enten skudd her, eller rull ut mot høyre. Hvis vi ikke klarer det, så vender vi den tilbake. Trykk, og så prøver vi å få muligheten utover. Björk här nu. Ja, Björk kommer ut, og Heidi kommer inn, og så blir Anja.
Emerstad, pass på at dere ikke springer og gjemmer dere bakom spillerne, men gjør dere spillbare og springer mot ballen. Ja, så för att vara klart så att jag spelar upp att det står alltså 28-13 till VUF, nej till Kintel och här i Västmanna. Har spelat sig en halva minut av 17 halvlek och ja, som Stövan fortäller här är en grejer moner av Leonon och det är inte så näka som en smålaka för att det ska komma spänning och efter, men nu får det så om VF mäknar att pinta om urslutet om känna. Det ständer alltså sen ansökan till senaste urslut i Mittelnesberg alltså senaste VF och Kintel hittost i kvantalet i år. Det var 8 oktober i Havn och ta vann VF alltså vid 2 mot Malon 4-22. Men Astiatallen är det så Kintel som är hormonen tar nummer 2 och i daltene vid 14 stion. På en för Norstan som är 8 lit, här var 16 sti. Och VF är så att finna av 4 plåset, här var 8 sti och här var alltså en spalt inte färre än Berg Norstan och Kintel. Daniela släpper runt skott. Här kommer en blocker i avenon. Tar med hotnakast. Daniela, så kommer vi på nytt igen. Så kryssar vi upp. Domaren här var armen av loftet. Tar med sig ska hämta också nu. Daniela skottet bröstet för sig så det blir Johansen som får fällt in hinmäna. Eller Sona dotter. Färspalt Anna Brimnes. Och här är jag nog inte ensam som letar efter Tor Jerke här för hon över skottet neckmal på skjuta lopp här i Vinstesuje men hon är alltså färna högra vång kanske nu. Utanför myntna så körs ni att Kintel hever skift malvärja Maja Färnot hon står ju väl ut där men nu är unga Var Thompson slappen att välja Kintels mal i så senaste lötna. Så kommer man väl att gångsväl till henne till 11 minuter efter spela och sen får inte att bruka brötterna i ihop någon. Ta i Larsland är så trygg som hon är akkurat nu 15 mal Amone i mitten Kintel och VUF. Ja, inte troblagar som första skott någon var Thomsen Bjärkar. Anna är bara över sig. Ella ut jag vanns någon. Ja. Ja, Annika Petersen som kom in i VF-målet för en löt så hon har rönst väl haft för några fina bjärgingar. Troligen är bara att här är så långt upp till Kintel att det inte så att det gör så stora mån men det är så att det är.
Ja. Lea Doros skjuter sitt första mål i det. Och en av unga spelare någon som kommer in i Kinteslige. Fer upp här och skorar. Ökar alltså 16 mål av Mone. Står han 22-13 till Kintel. Ja, Schalta där så kommer i jöknen och skåra som det var här som för någon Rante kommer väl in från vånchen och sätter bollen i nätet så blir det alltså bruksla för i utsträckning så att mål teller inte så VF och heter alltså avspeklar sin gångna ut det någon att Schalta där så ser ut att gänga till VF som så gångt inte lika väl och då ser man att över att Kinle att till stång in och istället för stång ut till Taimon. Alltså efter ett mål, 16 mål av Mone nu. Och sen avvärsta sucha att skott om Kintel alltså över fram några utskiftningar här har sett var i mål och här var också sett omkring de yngre spelarna in att spela alltså utlagare ja men så är Mone inte minka över det är inte fallnar i stöje. Han måste vara jävligt tror jag vänner så att tar som kommer in och är klara att halta stöden. Så ska det kanske vara att Sjödal upp för Rickard Chavie Daniela Johansson. Här kommer ett mål på Sjödal upp. 3-14 men hon är alltså inte komma på plats än Daniela och tar över plats i hinna ända någon men ja en fejlavlevering som så ger vi F-bollen i hans för någon. Agnes Olsen för fra och skorar. Bara. Ja, hon rösten skott flöjre mål här till i down shit 2-4 så runt i utanför skott ju en ja, 8-3 här i 17 hållet. Daniela Johansson minkar efter månen. Eller hon sätter ju faktiskt bara efter en status quo till framvis 15 mål av Mone i mittenhetsberline alltså Kintela 8-31-16 alltså nästan dubbelt så mycket mål som vi är för det är en allvarlig avsmörning vi det vittne till i Västmanland idag. Agnes kan hon göra det? Hon gör det på en tianne. Ja, det kan hon gott. Agnes Olsen, en av de röntolagar någon av VF-linon, rönner att pinta om urslitet, och det är ju det är damage control som tar gärna nu. VF tar har många livande möjligheter för att få Kintel efter. Här är det 5 minuter efter att spela, 14 mål av Mone. Så nu är det en spurning om att pinta sin ex som är rör till på tja VF-kvinnon så är att det inte för så ytla ut. Ta det sin liver. Anna Bremnes. Ja, för nästan spacerande i köknen VF-erna och tar ju oss ner till er mest som tackna av VF-bunchen. Hon här kommer inte så mycket för upp från Tøyra, kvars från vänjaren till villagaren som sitter av bunchen till er. Kanske mest en spurning om bara få ända ner distan lite namn nu. Efter Sjödal upp, Jerzy Hansen, han kommer alltså i foten. Så släpper VF att träna sig. Nej. Fredrik, du ska vara dig.
finna där Anja välen jag strykna och hon ökar efter 33 Seichan. Så efter timeout och till en affär VF som över teacher timeout. Så spårningen kvart jag kunde bruka en stäck till nu. Här är snäck bättre spela och det någon och munnen alltså överstår. Det var 4-4. Det är 4,5 minuter igen. Eller 3,4. 3,5 minuter. Vi ska pröva att vinna de sista 3,5 minuterna. Det är målsättningen. Okej? Direkt i angrepp och tøff i forsvarna. Upp på flyttebenen, litt på tå, litt på knærne og opp med armene. Ja, Fredrik Wallen alltså som nu ständer för som nu ständer vänner lag låt någon han över EU-teacher året nu tar ha timeout och vill alltså säger alltså som målsättning för VF kunna att skulle vinna här senast då jag tror och kvart 3,5 minuter som är extra spela. Det är så att det är ta kunna inte vinna distans så nu är spårningen om att göra det så gott som vi hör till ber här senaste lötna. Anja Lechok ösne kom in av VF-lige har spalt in i löte in jag stryk ny lötna. Daniela och då vanchen till Brynjo. Här kommer Vart Thompson ständer väl och Kindelsmalen. Kom alltså in tar under en touchdown not för extra spela och hur det är fint. Tigiver efter Majo som stod förra passion av det någon och sen stod öliga väl och Kindelsmalen teacher det som tar skulta. Och så alldeles vi skulle glömma Annika Petersen som kom in i VF-mål och här rösne Rönstampliga väl haft nära för Björkingar här. Men TRG var ju att det är klassamoner av som Paulin och där. Här kommer Daniela Johansson väl upp och sätter bollen i nätet. Hon över ösnen skaten några fin mål för VF och där. Kommer på 5 mål vi har så scoringarna. 4 av dem kom ner i 17,5. Lea Doros, bägge sig i köknen och skorar för Kindel. Halvandra minuter efter att spela av snär dystnon. Brynja räkvad efter minkar om munnen för VUF. Anja Hammer, men hon är innanför. Hon har fått att strykna ta hon skjuter så att de allt heller inte står framme i förutsätt för Nuychan. Ja. Att ta för Anja Johansen, VF fick akkurat lofta bollen när lunge till att sända vidare in i målet. 34-20 till Kindel. Här är 40 sekund efter att spela av ner Dystnon. Så nu är spårningen om det ska vara vid 14 eller 15 målen att Kindel vinner ända Dystnon här. Ja, det var så inte vid 15, det var inte. Häver VF så en senaste möjlighet för att pinta. $15 sekund. Toucha. Tre, 2, 8. Det ska vara nu. Nej. Här är Distrin Lever i mitten VOF och Kindel. Ändrar alltså vi att Justiner Kindels kvinnor vinna 34-20 av VOF. Alltså en avsmurninger här
och i Västmanland. Vi har sen urslit någon färdkintel alltså 2 sti att säga att i 28 kommer så upp på 16 sti och då jaunar vi nästan i stion så är spurningen men här har vi kintel spalt en display än nästan. Vi får att göra samröver till som vi har suttit i 3-2 i andra kväll och annars så var vi klara att man har löte vi tar vi för att strömma distan charmonon i mitten Samo Fällöjne alltså VF män som tar emot Kindle ösnen nu om en 20 minuter ett lass så.